köra på lite mer. Men detta som en förebild då för församling. Den bibliska modellen. Det vi förstår. Vi kan sätta på här. Kanske kommer. Där uppe ja. Där vi förstår då församlingens natur. Identitet och uppdrag. Genom att vi förstår och får uppenbarelse. Vilken är den bibliska modellen då? Naturen på församling. Såklart, då får vi mer tydlighet. Vilken identitet. Och i genom natur och identitet så förstår vi vilken mission. Eller vilket uppdrag som församlingen har då i Herren Jesus Kristus. Så när vi talar då om ekklesia och koinonia. Jag vill gärna att ni förstår detta, både ni som är här, ni som lyssnar på sång, ni som kommer att kanske lyssna sen i framtiden, både på YouTube. Det är inte en slags typ av församling där vi har många olika församlingstyper. Och detta är en till då. Ett svenskt smörgåsbord. Där man kan, det är gött, jag älskar det. Men där man kan välja lite grann. Var och en tar var behagar sig själv. Egentligen är det inte detta vi talar om. Utan när vi talar då om denna bibliska modellen. Så är det principer som Gud själv genom ordet då verkligen visar att församlingen är på detta sätt. Då är det en organism, det är en levande, men en organisk. Det är inte någon slags organisation först och främst. Utan det är en levande varelse. Inte det att det inte finns en viss organisation. Jag är inte mot organisation, jag är svensk. Jag är ingenjör, jag älskar planering och alltihopa detta. Men när vi på 80-talet gick igenom detta mycket mer Efesierbrevet 4:12 om katarchismos. Nu vet jag inte om min grekiska uttal är riktigt, Anders, du får förlåta mig. Men detta underbara ordet att bilda tillsammans, koppla människor. När det står där att vi ska forma människorna till att det blir en helhet tillsammans. Jag kommer ihåg Moses som sa, han först skulle ge ett exempel, när man exempel mäckar ihop en bilmotor, man sätter de olika delarna tillsammans på en motor för att det ska fungera. Och vi grabbar förstår väl detta. Man älskar ju mecka, säger man, mekanik, sådana grejer som kommer. Men omedelbart så korrigerade den helige ande honom och sa, förlåt mig. Den levande Guds församling är inte döda delar som förs tillsammans. Utan det är levande stenar som förkopplas tillsammans. Det är hela tiden rörligt, organiskt, levande. En levande organism. Det är karismatiskt, för vi är beroende av Guds nåd. Både till frälsningen, både i alla gåvorna. Att leva i detta helt fullständigt beroende av Guds nåd. I denna underbara levande församling. Så den kan inte vara statisk. Någonting som bara puff. Utan den är. Och inte heller institutionellt kan man säga så svenska. Ja. Utan inte, jag vill inte gå emot det traditionella någonting. Jag blir inte arg på mig. Men det är mer än en institution. Om man kan säga så är det en gudomlig, övernaturlig institution. Men för att leva i en levande organism och karismatisk från Herrens nåd. Så när vi inte längre ser församlingen som, jag säger här, bara möten, verksamhet, proffs. Nu säger jag inte att vi behöver utbildning, jag är helt för utbildning och för att förkovra mig. Och jag måste kolla så att jag drar mig hela tiden med alla böcker. Jag älskar att läsa och studera. Och
och jag är verkligen ivrig i detta. Men det är inte någonting professionellt. Vi måste ha kallelse till att vara herdar och pastorer, lärare och apostlar och profeter, evangelister. Jag undervisar detta nu i den konferens vi hade med killarna där nere i Sjövik. Att om jag är herde, säger vi, brukar vi kalla det. Jag måste ha, kan man säga, doft och lukt av får. Har jag inte denna får, jordens doft, som ibland är inte så god, inte parfym. Men ibland frågar vi, är du en herde? Måste vi finnas får? Har jag inte får så måste jag frågasätta mig, men är jag verkligen herde då? För det, jag kan inte bara få en examina här. Utan det måste vara ett hjärta som gör läget. Så olika tekniker som vi är så bra på. Vi svenskar älskar detta. Hur kan vi få detta att fungera nu? Och verkligen vara effektiva. Både i kommunikation, i organisation och tillväxt. Och många gånger. Massor med människor tror och ledare. Vi vill ha hemligheten i att göra lärjungar så vi kan multiplicera. Hemligheten är då. Det är förlora livet. Det är öppna ditt hus och ditt hem och din privacitet. Många gånger är förlora sömnen. Ha börda. Offra dig för Gud. Det finns ingen teknik. Det finns inget bara 1, 2, 3 steg. Och nu ska vi få det igång här. Och nu ska vi se massor med människor. Vi måste, vetekornet måste falla till jorden och dö. Vårt eget ego, privatliv. Överlämna oss till Herrens, verkligen, hans syfte. Det alltså är det inte någon... Först och främst en teknisk eller institutionell eller hierarkisk modell. Någon slags, jag skrev här, lite arg på mig, men det är så moden med olika kulturella församlingar. Modellen för den levande Gudens församling fortsätter att komma ifrån ordet och komma från Gud själv. Det kommer ovanifrån. Vi är Kristi kropp. Vi är Guds boning i anden. Vi är Guds folks gemenskap. Och vi är hans eviga familj. Och igen i allt detta som är ekklesia kommer då koinonia fram. Det är inte någonting som man kan negocia. Man kan inte köpslå igen då. Vi ska väl föra in lite grann här om gemenskap. Lite fikastund här då bara. Eftersom familjeförsäljningen ska vara då som en familj. Så vi får försöka vara lite mer, bryta denna distansen ifrån det pastorala och talarstolen, kan man säga, pulpit, vad blir det på svenska? Ja, talarstolen då, va? Ja. Och så ner till folk. De får inte umgås mycket mer. De måste hålla distans. Men så är det inte svårt. Det nere kallar de inte pastor eller mycket mindre apostel, inga titlar. Ja, Janne, klart, Janne kan de inte säga det mycket det nere, det inte var, men John som de kallar mig. De kallar mig vid namn. Men vilket smörjelse och myndighet i Gud man har. Man måste ju akta mig. Marta säger, Janne, akta dig vad du säger för det du säger. De är så lyhörda och mogna hjärtan. De vill lyda Gud och det du säger. De har en sån respekt för Gud. Men jag vill inte säga, det är jag som är pastor där. Du måste lyssna på mig. Gå i min vision. Nej. Du måste gå i Guds vision tillsammans. En modell då enligt Guds eviga syfte igen. Och här har jag fått hjälp ifrån Howard Snyder. Och också Colin Dye. Härlighet i församlingen. En av hans böcker. Jag tycker mycket om hans undervisning. Och sedan lång tid tillbaka.
ända sedan Howard Schneider skrev det på 70-talet tror jag, om problemet med vinäglarna, säger man så på svenska. Ja. Vinäglar. Det är svårt. Vinsäckar. Ja. Vinet och vinsäckar. Och tror det är engelska, pratar man om på vinskanskt. Och det är han på 70-talet. Sen upptäckte jag att han har varit missionär i Brasilien. Nära São Paulo-området. Så jag sa, oj, vad roligt. Och detta då att upptäcka vad Guds församling är. Och jag rekommenderar varmt båda dessa älskade bröder att läsa. Men att församlingen först och främst då är för Guds härlighet. Där kommer vi till den rätta fokusen igen. Han är centrum, han är grunden, han är huvudet och fullheten i sin församling. Allting för Guds härlighet. Och då får vi också se att Guds rike, att Guds rike, den omringar ännu större. Församlingen är Guds rikets uttryck och arm och funktion. Men Guds rike är större än församlingen. Men församling är ju Guds rikets, kan man säga så, agent. Som agerar i samhället och sprider överallt Guds rike. Några ord här som kommer. Där vi ser att allting är till Guds ära. Igår avslutade vi med denna sången till ära och pris för den nåd som han har skänkt oss i den älskade. Ett år gick jag igenom alla Jesu orden. Vem han är. Och en av mina älsklingsnamn på Jesus. Är den älskade självklart. Min älskade. Det är Jesus Kristus. I Efesierbrevet 3:20, hans är äran. Både i församlingen och i Kristus Jesus. I all evigheternas evighet. I Efesierbrevet 5. När han talar då om äktenskapet. Och hur vi män, äkta män, ska älska våra fruar. På samma sätt som Jesus älskar församlingen. Och föra den fram inför sig i härlighet. Och andra Tess 1:11-12. Detta ordet är väldigt starkt. Då ska vår Herre Jesu namn förhärligas i er. Och ni i honom. Det blir en helig looping. Ja. Hans namn ska förhärligas i mig, i er och dig. Och vi i honom och honom i oss. Det blir ju en fantastisk looping. Det är hans förhärlighet i våra liv. I våra hem, i vår familj, i vårt jobb, i vårt yrke, när vi går på gatan, på vårt hobby. Allt var vi är engagerade i en heltid. Att tjäna Gud är inte någon delpart här, utan det är helheten. Allt vad vi är, vi älskar Herren vår Gud med hela vårt hjärta, med hela vår sin, med hela vår styrka, alla vår kraft, vårt sinne. Vi vill förhärliga honom i allt vad vi är och gör och utför. Första Korinthierbrevet 10:31, jag tycker det är så gott. Det står alltså, om vi äter eller dricker. Och sen tycker jag, gode Gud, bara den helige ande kan säga så. Vad är ni gör? Det omsluter ju allt. Är det inte så? Och vi älskar fika. Hela svenskarna med. Och här är brasilianerna med också. Vi älskar både barbecue och pizza. Allt vad vi gör, äter eller dricker, eller vad än vi gör, så gör vi i Guds ära. Här fattas det referensen, men det är Kolosserbrevet 3, 17 sen och sen tror jag 21. Och allt vad vi gör i ord eller hand. Gör vi det i Herren Jesu namn och tacka Guds far genom honom. Och vad vi än gör, gör det av hjärta som för Herren och inte för människor, säger han. Avslutningen där, tror jag, vers 23. Så det här är det Kolosserbrevet, fattaste referenser. Kolosserbrevet 3, 17 och sen 23. Allt vad vi gör. Ser ni hur vårt liv blir enklat? Blir så enkelt. Vad vi gör, ät eller drick. Sen säger han, vad den vi gör. Allt vad vi gör i ord eller handling.
gör vi till Guds ära. Vi som lärjungar, vi existerar för Herren Jesus härlighet, och vi som församling, vi sammanstrålar då till hans ära och till hans avbild. Församlingens grundläggande funktion är att församling är Guds familj. Så därför blir det naturligt både med tillbedjan, gemenskap och detta vittnesbörd. Vi är salt och ljus i en värld som inte längre är kristen, kan man säga. Ibland tror jag vi är lite naiva. Vi blir förundrade att världen är så dum och så dålig och så antikristig. Men det är klart, vi är lite bortskämda att ha ett samhälle som har haft en kristen grund. Ett arv. Men vi lever i ett postkristen samhälle. Men vi fortsätter att vara Guds familj i tillbedjan, gemenskap och vittnesbörd. Här kommer ju koinonia in igen. Jag skrev här från Howard Snyder i en av hans böcker Radical Renewal. Att då denna gemenskap och fällskap som vi har tillsammans i denna livet, koinonia. Det är då detta vittnesbörd, vad Gud har gjort genom Jesus Kristus och i vår egen erfarenhet. Även om detta kan leda till martyria. Som det står, ni ska vara mina vittnen. I Apostlagärningarna 1:8 är ju egentligen mina martyrer. Genom allt detta då, vår tillbedjan, liturgia då, för att Gud genom hans tillbedjan och lovsång leva ett liv för att prisa honom. Fri översättning från engelska, men ni får hela meningen sen. Guds härlighet, församlingen strålar till detta, men detta innehållet då, tillbedjan, gemenskap och att vara vittnen inför Herren i detta samhälle som vi lever i. Vi började igen med tillbedjan, för allting börjar centrerat i Herren. Lukas 24, precis där efter Jesu, när han for upp till himmelen, så står det då att lärjungarna, de gick tillbaka och var samlade dag och natt tillsammans inför Herren. När han välsignade dem, han skildes från dem och blev upptagen till himlen. De tillbad honom och vände tillbaka till Jerusalem med stor glädje. Och det var alltid i tempelgården, inte inne i templet. För det fick ju bara prästerna och över prästen komma in. Folket var på utanför gården där och tempelgården. Men de prisade Gud hela tiden. Apostlagärningarna 2 som vi kan kanske utantill, som är så dyrbart. Detta livet där de levde, den första församlingen, står ju också att då hade denna tillbedjan och praise och lovsång till Herren hela tiden. Det var genomsyrat den troendes gemenskap där. Varje dag, ändriktigt, tillsammans i templet, i gården och i hemmet. De bröt brödet. De höll måltid med varandra. I innerlig och jublande glädje står det i vers 46. Det prisade Gud. Det tillhör församlingen. Jag tackar Herren för våra grabbar. De fick mycket av Martas arv. Marta är väldigt musikalisk. Jag för min del spelade lite trumpet tillsammans med Lorenz. När vi var yngre. Lorenz spelade 1000 gånger bättre än jag. Han hade ett bra öra. Och väldigt fint på att spela. Jag var lite sådär hård. Jag försökte klara av det, men jag spelade lite trumpet. Våra två andra bröder spelade trombon. Ja. Så vi hade en liten night där på brass. Men Marta, sen ung, mycket
engagerad i allt om lovsång. Och våra grabbar växte upp i denna naturliga tillbedjan, lovsång och praise. Och då har vi en kompis som heter Asaf. Kanske kommer till Sverige i maj. Han är en sån där förebild för lovsång i hela Brasilien nu. Sen 70-talet. Vi är kompisar. Han är lite äldre än mig. En enorm gåva från Herren. Så han har inspirerat tusentals lovsångsledare och profeter i Brasilien. En enkel kille. Så vi är bästisar. Till varandra och till varandras familjer. Och han... Vad sa du? Grannar. Och grannar. Han bor på tredje våningen. Så ibland vaknar han och han spelar piano och han sjunger. Så man hörde runt omkring. Alla grannar hör. Och han sjunger och Guds ära och pris. Och han kanske har fått 500 sånger från Gud. Jag överlever inte. Han är en sån här. Jag vet inte hur många 100 CD-skivor på den tiden. Nu är det ju bara streaming. Enkel kille. Full av här. Anders känner honom väl. Lorenz vittnade för honom. Innan han blev frälst. Lorenz vittnade. Hjälpte till i Herren att vinna honom för Gud. Han berättar alltid detta. Våra grabbar växte upp i denna lovsångs. Marta spelade in på den tiden tillsammans och olika skivor då med Asa. Hon tog med sig grabbarna. Tog med sig grabbarna för att sova där i studion på golvet. En gång hade vi inte någonstans att bo. Vår lägenhet blev full av fukt. Mögel. Det är kallt på vintern där nere. Det är rått. Vi har 90% fuktighet. Ibland. Och vi har ingen värme inomhus. Och hela vår lägenhet blev mögel. En ny lägenhet som jag hade köpt, lånat, hyrt. Men på 3 månader blev det förstört. Jonathan var helt ny, kanske 1 år bara. Full av sjukdomar. Med lungorna här. Och allergi och astma. Och jag sprang hem till Asa och sa, jag vet inte vad ska jag göra. Jag måste flytta. Men det är helt nytt kontrakt. Vi har bara varit där 3-4 månader. Jag har ingenstans att komma. Och då sa han, kom hem till mig. Jag sa, men hur då? Jag har ju fru och barn. Kom hem, sa han. Så jag packade en väska och vi flyttade hem till honom samma dag. Fick bo där i ett rum där inne. Men Marta var gravid med vår andra pojke, Daniel. Hon blev... Det började komma för tidigt graviditeten där eller förlossningen, så hon fick ligga hela tiden. Hon fick inte röra sig. Jag sa, vad gör vi nu? Vi måste kalla på hennes mamma. Det är det lätta med farföräldrarna. Man är nära där och står till tjänst och hjälper varandra. Så vi bjöd hennes mamma hem till Asaps hus. Och hon kom. Men det var inte en dag, utan det var 1,5 månad hemma hos Asa. Problematiken är att min svärfar kunde inte vara utan hans fru, som är Martas mamma. Så han fick flytta dit också. Så nu var det inte bara jag och Marta och lille Jonathan, men nu var det hennes föräldrar, båda två, för att hjälpa att ta hand om Marta som var sängliggande hela tiden. Varför berättar jag? För Asaf hade en studio där nere med keyboard. Och Jonathan var 1 år. Och när ingen annan kunde ta hand om Jonathan, så tog Asaf med honom ner i studien. Och han fick leka där. Idag är han 34 och det är det lovsång. Med smörjus som möjligt. Han föddes in. Bara något. Paulus uppmaning är i Efesierbrevet 5, 19 och 20 där det står, och Kolosserbrevet 3, 16, att vi ska vara hela tiden fyllda av den heliga ande. Och därför ska vi då dela med varandra psalmer, hymner, andliga sånger, och vi sjunger och spelar för Herren i våra hjärtan. Och vi tackar alltid Gud och Fadern för allt
i vår Herre Jesu Kristi namn. Kopplat direkt till ordet. Därför att tillbeden kommer först, är detta första prioritering, är Gud till den allsmäktiges ära. Så tillbeden är inte en del i mötet eller en samling eller församlingens program, utan det är själva centrum av allt. Vi existerar för Jesu Kristi, Fadern och Sonen och Helige Andes härlighet. Vi är kallade, vi är utvalda, vi är hans lärjungarnas söner och döttrar i hans familj för att hela tiden tillbedja honom. Det är inte en del av ett program. Det innebär mer än gudstjänster. Vi behöver leva ett liv i tillbedjan. Det är varje tillbedjare som står i Johannes 4:24. Gud söker att bli tillbedjare i andesan. Det är inte tillbedjan han söker bara. Han söker tillbedjare. Jag är en tillbedjare och du också. Vi lever för här. Säkerligen tillbe varje lärjunge under sin egen andakt. Men vi behöver också tillbe tillsammans. Låt mig berätta vad som hände förra veckan. Vi var på en konferens tillsammans. Anders och några av er skulle varit med. Men Herren vet. Och på lördagen, när vi var tillsammans där. Det var så stark tillbeden och lovsång. Du kunde känna att nu går vi på helig mark. En av bröderna tog av sig skorna till och med. Och det var kallt på den platsen. Men det var som helig Guds närvaro. Vi hade ett visst program som vi hade tänkt att någon skulle dela ordet. En annan skulle vittna och det och det och det. Men mitt i lovsången och tillbedjan kom den helige ande så starkt, både med andetal och tolkning. Och det blev så starkt så vi fick sluta allt och bara fortsätta ett lovsång och tillbedjan. Den helige ande tog över och vi var 3 timmar i förbön för varandra. Mm-hmm. Vi skippade allt program. Fredrik, min yngste bror, sa att Janne, vad gör vi? Jag sa, vi gör ingenting, vi bara fortsätter i Guds flöde. Jag har inte mod att göra någonting här. Utan det, vi måste respektera vad Gud gör. Vi får skippa det svenska programmet och allt skäden här och allt som skulle ske. Det är Gud som är på tronen, han är huvudet, sin församling. Sen får vi se hur det går med det andra. Och han befriade människor. Han helade människor. Inte ensam utan genom kroppen, genom gemenskapen, genom kärleken. Och vi berättade det igår där tillsammans och pikade hur Gud använder den och den och den. Och jag tog en liten filmsnutt bara för att visa för vännerna i Brasilien. Och jag tyckte det var så gott, för där ser du två där som sitter med varandra och ber. Här ser vi en annan som kramar om. Där ser vi en gråtande där. Där ser vi en annan som de lägger händerna på. En annan blir andedöd och börjar tala i tungor. En annan blir helad. En annan gråter 1,5 timme. Gud. Jag sa till grabbarna, nu blir jag nöjd. För nu kommer vi upp i denna nivå som Gud vill attrahera. Låt mig betjäna min församling, säger Gud. Halleluja. Gemenskap. Vi har läst denna texten, men vi går tillbaka till den i Apostlagärningarna 2. Det står ju att de höll troget ut. Se vad det står på svenska här. De höll troget fast. Uräcklig står det på norska. Hållt oräckligt. Tillsammans vid apostlarnas lära, didake, gemenskapen, koinonia, brödsbrytelsens, Herrens måltid och bönerna. Alla troende var tillsammans, 44. De sålde sina egendomar och allt vad de ägde och delade ut till alla efter var och en behövde. Varje dag var det endräktigt. Enhet, koinonia tillsammans både i tempelgården och
i hemmet där det bröt Herrens måltid och också höll måltid normalt tillsammans med varandra. Koinonia, kamratskap, partnerskap, förbund, överlåtelse, att delta i någonting, att dela med sig och att också tjäna, innehåller grunden i detta förståelse vad gemenskap och kolonia i, men också med ett och samma syfte. Jag tycker mycket om detta. Det är inte bara att vi har lite gott här tillsammans. Vi är överlåtna till varandra tillsammans in i Guds syfte för att utföra detta. Det är inte bara för att ha det skönt och lite mysigt. Jag skriver här, och det är så aktuellt idag, ingen föds som enda barnet i tron. Det fanns bara en, och så är man svenska, unigenito, en enfödde son, Jesus. Sen blev han den förstfödd. Vi alla som föds in i Guds familj, vi är inte enda barn, utan vi är ju, och vi tillhör Guds familj. Så, älskade vänner, jag kan inte sitta i en privat kristendom, bara jag och Gud, där jag inte har församlingsförankring. Det finns ingen som döps endast till Kristus huvudet. Okej, jag är kopplad direkt med Jesus. Jag behöver inte kroppen, församlingen. Nej, vi är Kristi kropp. På samma sätt som ingen är en isolerad sten som vi såg igår. Och så var broder därifrån Etiopien och tog kortet. Ingen är en isolerad sten, utan vi är ett levande tempel. I det går sig aldrig. Det går inte att pruta på detta. Göra rea. Nej. Detta är Guds församling, gemenskap. Vi fortsätter med vittnesbördet. I församlingen ger tillbedjan och gemenskapen styrka till detta vittnesbörd. Det är inte längre bara någon en grej som jag gör individuellt. Utan egentligen är det inte fiska med metspö. Utan det är ju fiska med nät tillsammans. Detta ser vi igen i apostelgärningarna, det är lovsången och gemenskap som det står i 42-46. Det är ett intressant resultat i vers 47. Det prisade Gud. De var omtyckta av alla här folk. Och Herren ökade varje dag skaran med dem som blev frälsta. Tillbedjan, gemenskap, församlingen som lever med rätt fokus. Det blir en tillväxt. Det blir en multiplikation i Gud. Det blir och ger resultat i Herren Jesus Kristus. Apostlagärningarna 1:8. Ni ska undfå min kraft. Och ni ska bliva mina vittnen. Säger Herren Jesus. När den helige ande kommer över. Ni ska få kraft. Och bli mina vittnen både i Jerusalem, Judén, Samaria och ända till jordens yttersta gräns. När jag reser hit efter en lång flygresa så tänker jag att Sverige är jordens yttersta gräns. Och klart, om jag reser ner till Brasilien. Ändå är det några hundra tusen mil ner till Sydpolen. Argentina är enormt lång också. Men det är närmare jordens yttersta gräns. Vårt Jerusalem, Uppsala. Vårt, vad står det på svenska? Vårt då Samarien, eller Galileen, utöver hela, vad säger man, hela, är det Uppland? Vilket stat är det? Ja, ja. Och sen hela Sverige med Skandinavien, Europa. Vi har ansvar. Och det står då i kapitel 8. Kapitel 8:1 är ju svaret på
Apostlagärningarna 1:8. Det är så finurligt. Samma dag bröt en förföljelse ut mot församlingen i Jerusalem och alla skingrades över Judeen och Samarien. Här börjar missionsbefallningen i funktion. De hade så gött tillsammans att de ville inte sluta att vara tillsammans. Men Herren puttade på sig. Kom an grabbar, vi ska göra lite mer än bara vara i Jerusalem. Så vi ser Judeen, Samarien och sen genom Antiochia där de kom dit och den församlingen där. Och då började mission utåt. Apostlagärningarna 5:42 talar om denna kontinuerliga fokusen inåt och utåt. Varje dag, intensitet, undervisar de didaké i templet eller i tempelgården och hemma i huset. Både utanför på torget och i hemmet. De undervisade och de predikade det glada budskapet, evangelium, halleluja, att Jesus är Messia. Utåt, inåt i hemmet, utåt på gården och på torget, på shoppingcenter, på Gränby eller vad det än är. Men också i familjen, i hemmet, hemma, i varje hus. Vi undervisar och vi predikar. Hela tiden är det denna kontinuerliga riktningen. Apostlagärningarna 9:31, du kan öppna, jag ska bara nämna det, det är en helt annan predikan. Församlingen hade nu frid, lugn och ro i hela Judeen, Galileen och Samarien. Den blev uppbyggd och den levde i Herrens fruktan. Växte till genom den helige andens tröst och förmaning. Jag gjorde en liten resumé så här. Församlingen överallt, det står det både i singular och pluralis. Församlingen i enhet, men församlingarna i Jerusalem, Judeen och Samarien, de levde i Guds frid och ro i harmoni, enhet. Enhet i ledarskapet, enhet i församlingen, enhet i församlingarna i hemmen, äktenskapen, familjerna, de levde under Guds frid. En process att hela tiden bli uppbyggda i ordet. Och de levde då i Guds fruktan inför Herren och den helige andens tröst, komfort, uppmuntran, kraft, förnyelse, hjälp, stöd. Alltså jag blir så fascinerad. Så jag måste hålla med att inte bara gå in. Helige andens tröst. Styrka, energi, glädje, upprymdhet, uppmuntran, hjälp. Han är hjälparen, min personliga personal trainer, men också församlingens personliga hjälp. Vi är helt karismatiska, beroende av den helige andens karisma i allt vad vi är och gör. Vad blir resultatet? Det står att de växte i antal. Att de mer och mer växte i antal. Och kom överallt i alla dessa områden. Jerusalem, Judeen, Galileen och Samarien. När vi summerar detta. Vi lever som församling, hemma i huset, tillsammans med lärarna som samlas hemma hos oss. Vi lever i frid, för Guds frid är inte en känsla, det är en person. Jesus Kristus är fridfursten. Han är vår frid. Vi lever i att bli uppbyggda i ordet tillsammans, i leder och senare i kroppen. Vi lever i helgelse mer och mer, i Guds fruktan och vördnad, så det här. För Herren och genom en evig andens tröst och hjälp. Åh, halleluja. Amen. För att inte ta ett exempel från Brasilien utan här i Europa. 2005. En kille från Belgien som heter Johan. Några av er känner honom. Han var förlovande eller nygift med Kerstin. Kerstin är svensk.
släkt här med Magnus Elda som nu är i Gärd. Han hade gått på en teologi, undervisning och skola, både i Amerika först 4 år och sen i Belgien. För dem, när han hade gått 4 år i Amerika, så sa Belgien att vi kan inte, så att säga, vi godkänner inte din undervisning i Amerika, utan du måste göra här. Så han fick göra 4 år till. Denna killen kom ner, ung, nygift med sin fru till oss i Brasilien. Och han var med på en konferens där med A.B. Huber som jobbar i Amazon-området. Församlingar på 20-30 tusen lärjungar. De är fantastiska. Han är så god, denna vännen A.B. Huber. I alla fall så kom de med på detta lägret. Och sen tog jag honom lite mer personligt flera omgångar. Satt hemma i hans kök där han fick låna en lägenhet. Det var Nilssons lägenhet. En kille från Brasilien, Nilsson i förnamn. Nu är han bosatt i Sverige. Med detta namn måste han komma till Sverige. Nilsson är en proffsmusiker. Underbar. Men i alla fall så när han var här i Norge för att hälsa på och sen kom han som missionär till Norge och sen nu till Sverige, så fick Johan och Kersti vara där i deras läge. Och jag hade bokat in då flera samtal. Jag tänkte, vad ska jag säga till en kille som har gått 8-årig utbildning teologisk? Vad ska lilla Janne komma? Jag hade lugn och ro. Jag sa, jag får bara dela livet. Jag har inte med det. Men jag tänkte, jag ska göra lite mer. Så jag förberedde en väldigt fin undervisning om Guds syfte och alla olika delar. Vad vill Gud, Guds resurser och hans strategi och vilken egenskap vi ska ha i detta. Vilket material Gud använder. Det är en helt annan predikan, men det är så väldigt fascinerande. Jag hade förberett. Nu tänkte jag, nu kommer jag lite teologi här också. Så man ska... Men vi satt där vid köksbordet och hade lite gött och fika, så frågan, Janne, kan inte du börja med detta med Guds syfte och ingången till Guds rike, omvändelse och tro, dopet i Kristus och dopet i heliga. Jaha, så ja, det är de första grunderna, men det är klart, det kan vi. Han sa, jag har gått 8 år i teologi, först 4 år i Amerika, sen 4 år i Belgien, men ingen har talat någonting om omvändelse. Så, oha, ja, och jag har aldrig undervisat ett predikat om att det är nödvändigt omvändelse och tro för att dö. Vi gick in i detta. Båda två har inte blivit döpt i heliga ande. Kommer med för de traditionella situationerna. I köket, vid köksbordet, tog vi varandras här. Och jag fick nåden att bara förmedla att de blev döpt i heliga. Helt naturligt. Och då började det flöda. Började få tungotal. Det blev fyllt av glädje. Det blev så starkt för dem när de kom hem till Belgien att de tog bilen och bilade upp till Kungsbacka för att bli döpta. Vuxendöpta. Hon kom mer från... mer kyrkligt, så hon hade inte varit vuxen dop. Han hade redan haft det, men inte hon. Så hon ville bli döpt i Kristus. De åkte ner tillbaka till Belgien. Ett par. Lång historia, men de fick sen lämna sitt sammanhang. De försökte flera månader att välsigna, hjälpa i ödmjukhet och enkelhet. Men sen började de med en liten husförsamling i deras garage, i deras hem. De två och hans bror som heter Mark. Och vi sa till dem, vi kommer till er. Jag sa till honom, jag vet inte varför jag sa det, men jag sa, jag kommer hälsa på er. Även om det är bara ni två, så kommer vi hem till er för att stötta er i denna nya ringa begynnelse. 7 av dem var på lägret nu. Johan igen, Mark, hans bror. Idag är Johan äldste i detta sammanhanget. Mark är en av diakonerna. Leandro är en av de nya som ska
Jag blir också insatt kanske detta året som äldste och pastor och ledare tillsammans med dig, detta pastorala team. En av grabbarna som heter Mikael som är gift med Charlotte. Har två barn och kramade om. Han sa, tack att du inte kom på det. Att jag kom ett år efter. Även när det var bara Johan och Kerstin. Nu är det en församling på över 80 lärjungar. Nu säger jag 80 lärjungar. Linkade med varandra. Alla i husförsamling. Tillsammans i ledarskapet. Där de växer i antal. Ungdomarna, först och främst Johans och Ruts barn som var små barn när vi träffade dem. Nu är de ungdomar. Kasper är 16 år och leder ungdomskretsen tillsammans med Hoji som är Ruts pojke. Och med Tobias som är Leandros äldste grabb. 30 ungdomar samlas de varje vecka. Kommer bara slussade in ungdomar från helt okristna sammanhang. Vi talar om Belgien. Det är enormt hårt land. Det är väckelse. Vet du hur det började? Ett par. En singel. Mark när han var där. Nu är han gift. Han har 4 döttrar. Ett par. Det blir tillväxt. Det blir multiplikation. Men vi lever liv. Det är en konsekvens av en process i liv. Inte teknik. Ursäkta att jag blir ivrig. Halleluja. Vi utforskar lite grann modellen ännu mer. Guds härlighet, tillbeden och vittnesbörd och gemenskap. Detta kan uppdelas ännu mera i olika verkligheter där vi ser lärjungaskap. Vi har instruktion, vi har firande, celebration, vi har både profetia, evangelisation och betjänande. Vi har andens gåvor, helgelse och omvändelse. Vi kan gå djupare. Men denna bilden kanske är en nyckelbild som jag vill fokusera på. När vi talar om gemenskap så talar vi om 1 Johannes 1:3 där det står att vår gemenskap är med Gud, Fadern och Sonen. I första hand lärjungens omvändelse till Jesus huvudet. Det är en vertikal omvändelse. Korset har en vertikal riktning här. Vår gemenskap är med Gud, Fadern och Sonen. En djup, skrev jag här. En personlig, en erfarenhetsmässig relation. Att bli född på nytt, tro och omvändelse. Dopet in i Kristus och fylld av den helige ande. Denna närhetsrelation med Gud själv. Den andra dimensionen är också i 1 Johannes 1:3-7. Där det står att vi inte bara har gemenskap med Gud. Utan vi har gemenskap med varandra. Står det. Om vi vandrar i ljuset. Om vi vandrar i ljuset så har vi då gemenskap med varandra. Halleluja. Om vi säger att vi har gemenskap med honom och vi vandrar i mörkret så ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset, vers 7, kapitel 1, 1 Johannes. Liksom han är i ljus så har vi gemenskap med varandra. Och Jesus, hans sons blod, renar oss från all synd. När jag var kanske 18-20 år och träffade Asen. Träffade detta gänget som hade varit tillsammans i denna karismatiska församlingen. De började tala till mig om Guds syfte, Jesu herravälde, att vara lärjunge. Så omvände jag mig till Kristi kropp, till sin församling, till mina syskon,
i trons familj. Och nu är det redan 40 år sedan. Och jag känner mig som en ung pojke, grabb, som är helt förlorad. Jag har inget annat intresse än Guds församling. Det finns inget annat. Jag säger inte att jag har vissa hobby och jag tycker om, som jag sa, att åka skidor idag när jag ser här solen utanför, att inte göra en mil igen. Jag gör en mil, 10 kilometer varje dag försöker jag göra. Så att tänka att programmet är så späckat så jag hinner inte göra 10 kilometer idag. Ja. Förra veckan gjorde jag 60 kilometer. Jag älskar att springa varje dag. Bara bedja, bara att vara i lovsång för Herren och springa eller promenera raskt. Halleluja, njuta av den här svenska underbara vintern som är. Men här vet jag, omvändes sig till Herren, omvändes till mina syskon och omvändes sig till världen. Till de som är förlorade, till de som är sårade. Jag brukar säga, vad säger man på svenska? Intersection, kan man säga så? Ja, korset här, uppåt, horisontell, vertikalt. Här är en intersection. Är det så på svenska? Ja, det är korsningen här. Genom korset så måste vi omvända oss till världen som är runt omkring. Vi kan inte bara se på oss själva. Tillbedjan, gemenskap och vittnesbörd. Det fattas en del. Jag vet inte om ni känner en kompis till mig. En god vän. Jag älskar honom. Greven Zinzendorf. Nikolas Zinzendorf. Känner du honom? Moravianerna, tror jag man säger på svenska. Moraviska bröderna. Levde där på 1700-talet. Han talade redan då om dessa tre omvändelser. Omvändelse till Gud, Fadern, Son och Helige Ande. Omvändelse till Kristi kropp. Och omvändelse till att bli missionärer i världen. Jag älskar den här killen. Jag kommer träffa honom i himlen. Jag kommer krama om honom. Klart, efter några 100 000 år. Efter jag bara sett på Jesus, Gud, Fadern och Helige Ande. I några årtusenden, sådär, 10 000 år efter detta, så kanske jag kan se på greven också, och Abraham och allihopa och andra. Man blir helt förlorad i Jesus de första 100 000 åren då. Alla, se alla nyanser. Se hans ögon. Jag kommer bli helt förlorad och bara krascha. Tänka bara nåd att vi är här. Men Herre, gemenskap är centralt. Både i tillbedjan och både i vittnesbörd. Vi går till avslut. Denna modellering för att se då som ett instrument för att förstå livet i församlingen. Det hjälper oss att diagnostikera ibland församlingens tillstånd. Många problem i lokala församlingar beror på denna obalans. Tillbedjan, gemenskap eller vittnesbörd. Därför är det så nödvändigt att identifiera och göra något åt detta. Ni får PowerPointen sen. När tillbedjan är svag, jag tog detta från Hausmann, så blir gemenskapen människocentrerad. Och ursäkta mig vänner, jag är så trött på all sång. Jag och mig och mina känslor. Åh, vad jag känner. Jag blir så trött på detta. Människosjälsliga. När jag ser en profet som tillbeder Herren och lyfter mig upp för att föra blicken till Jesus. Nilsson, denna helge, vissa sånger nämner inte längre Jesus namnet. Det är bara han eller kärleken eller något som han vet inte. Talar han nu om en kärlek till Gud eller till min fru eller till någon annan? Kan man säga odefinierat, kan man säga så? Ursäkta, jag blir arg. Det passar inte till mig. Jag har en inre längtan. Jag har en iver i min inre ande. Jag vill tillbedja min Gud i ande och sanning. Och komma upp på en andlig nivå.
inte längre människocentrera, människokänsla. Jag säger inte det är viktigt att Gud också rör mina känslor. Jag älskar detta. Men det börjar inte i själen, det börjar i anden och rör min kropp. När gemenskapen, Jonas översatt det här, toftig, kan tillbedjan bli kall, formell och vittnesbörd blir svagt och då hyperindividualistiskt när bara någon enstaka gör detta. Om vittnaden är problemet så blir gemenskapen sluten, självcentrerad. Men och församlingen då kan falla i en lagiskhet i sin egen tillbedjan. Jag avslutar. I en sund församling springer vittnesbördet inte bara ur Jesu specifika befallning i Matteus 28. Men ger given all makt i himlen och på jorden. Därför gå ut, gå en ut och gör lärjungar. Halleluja. Och döpande den i Faderns, Sonens och Helige Ande. Och lärande dem att hålla, lyda alla mina ord. Och jag är med er, se, kolla. Varje dag är inte tiden sen. Vi vill lyda Herrens commission, Herrens befallning här. Men inte av lagiskhet, utan det är impulsen från pingsten. En helig andes kraft är given till var och en. Och även också i denna dynamiken då, i församlingens liv och gemenskap. De hade allt tillsammans. Ett liv som attraherar. Ett liv som då inbjuder. Jag ser att jag har 2 minuter kvar. Mikael arbetar nu med Daniel Lindgren där i Kungsbacka. De arbetar på ett bolag som heter Explipro. De anställer människor då till olika jobb. Ericsson, Volvo, ja, lite överallt, AstraZeneca. Och jag tycker det är så intressant, för nu har de anställt 3 par ifrån Brasilien. Och jag skojar med Mikael, kolla dina första lärjungar. Gud ger dig brasilianska lärjungar till. Bara för att lätta nu innan du kan svenska helt fullkomligt. Dessa var med nu på helgen innan när vi hade en samling i Kungsbacka där runt omkring. De hade bett mig att undervisa, jag fick predika. 3 par som är, en kommer från katolsk bakgrund. Har inte blivit omvänd än. Har hört om Jesus men har inte någon frälsningsupplevelse. Andra kommer från andra situation. Andra här kommer helt utan något kristet. De var med. De spelar volleyboll. De delar grill. Brasilianer älskar det. Ja. Älskar volley. Även om det är nollgradigt. Ja. Och de har blivit hembjudna. Och församlingen har samlat in mat och pengar och grejer för att möblera deras nya lägenheter. De är inte med i församlingen än. Men församlingen engagerar sig, tar emot dem. Och de bara kommer in och man slussar in självklart. Vi skojar. Explipro anställde lärarna. De är helt fascinerade. När jag fick dela ord så satt de där och storkade. De tackar mig sen. Jag sa det. De tackar dig bara. De är färdiga. Nu ska Mikael och Thais och Kalebi och Karini inbjuda dem. Och i sitt eget hem för att börja en process där. Att leda dem till porten in i Guds rike. Så att de kan bli lärjungar. De ser var de står. Är vi innanför dörren eller framför dörren? Är vi igenom dörren? In på väg, in på målet? Eller var står vi? Var och en är sitt speciella skeende och vandring med kärlek och sanning. Slussa dem in genom gemenskap. Genom tillbedjan. Genom lovsång. Genom en levande gemenskap. Den har både vilja, energi och kraft för att vittna med livet. Herre, jag vill ge av min inre människa, av min egen ande, genom din ande, till var och en som är närvarande.
till var och en av ni som lyssnar på Zoom och kommer att lyssna efteråt. Samma smörjelse, samma önskan, glädje att vara del i den församling som ligger på Guds hjärta, som han önskar. Och jag vet att det brinner i din inre människa. Jag vet att det finns ett ny glädje. Det är detta som jag vill ge mitt liv till. Inte bara en verksamhet, inte bara ett ljus som går runt och håller upp verksamheten. Jag vill göra skillnad i människans liv. Jag vill syna med den underbara heliga. Det är tröst. Det är din tröst. Det är din hjälp. Vi kan ingenting utföra. Tack kära Jesus för din underbara hjälp. Och det är precis denna morgon. Amen. Wow, jag vet inte vad det är, liksom får svårt att sätta ord på det här. Du häller liksom ut ditt hjärta och det är så fantastiskt. Ja, vi ska fortsätta med frågor och jag har ju frågor. Jag hoppas att ni har förberett någon fråga också. Och ni som är på Zoom får jättegärna skriva, det har kommit in några frågor. Och Jonathan, han kommer ta dem på slutet. Vi kommer ta några först här och sen så tar vi de som är på Zoom senare. Jag tänkte jag kan ju börja då. Tusen tack, Janne. Hur ser samarbetet ut lokalt mellan er församling och de andra lokala församlingarna? Det har varit en fin process i början. Att en Gud genom nytt är det väldigt lätt att det blir ensam så där stående, lite särskilt. Lätt att det faller högmod in. Man tror att man är församling. Att man har allt en bas. Många kom från olika samband. Detta är med den karismatiska förnyelsen i början på 70-talet och 90-talet. Många blev ju döpta heliga ande då i olika traditionella samfund och blev döpta också Kristus. Och detta gjorde att många kanske kom ifrån detta sammanhang. Och i början hade vi inte detta självklart för oss att ta upp, att kolla i deras förhållanden där de var förut, i deras heder där, i respekt och i heder. Så vi såg ju hur vi fick omvända oss. Och se oss själva som del av Kristi enhet. Och i ödmjukhet söka upp flera olika sammanhang. Så jag kommer ihåg än idag, för flera år sedan, men våra ledare där, Moses och Erasmus, de inbjöd oss och sa, kan vi gå 100 till baptistförsamlingen ikväll? Klart det lite sådär dramatiskt när det kommer 100 nya människor in där på mötet. Och de var de första då som inför pastorn där, så vi vill be om förlåt. Vi har varit okänsliga. Vi har inte varit ödmjuka. Så vi vill ta initiativ att in. Och vi gjorde detta i flera olika församlingar. Och började delta då klart i det pastorala. Varje vecka samlas som pastorer i staden. Och se oss som äldste i staden. Jag kommer ihåg Kjell Sjöber. Redan på 80-talet talade om detta. Och detta gav mig så starkt. Detta. Så tillsammans då. Att vara med i dessa pastorala träffar. Men inte bara på sammanträde eller en böte, men också inbjuda personer, bli vänner, inte bara arbetskompisar utan bli vänner. Och när då sen började bli nya kontakter, och det är klart det är alltid någon transition mellan här och där, det kommer nya ibland både från oss och också till andra sammanhang, men istället för att försöka hålla dem tillbaka så började vi hela tiden att när det kom någon
någon som hade varit församlingsförankrad i ett annat sammanhang, så sökte vi upp, hade ett personligt samtal, kollade upp och ärade allt av denna församling, och pastor då hade redan välsignat den, så vi fortsatte. Och detta började ge ett enormt gensvar. Jag kommer ihåg en av dessa älskade bröder från en baptistförsamling som blev förnyad för den helige ande, började också jobba med lärjor. De inbjöd mig flera gånger på mig. Men jag inbjöd hans familj då för att komma hem till oss. Vi hade grymt tillsammans. Två gånger. Det blev ett kamratskap. Så när det är någonting så kollar han: Janne, kan du säga någonting här? Jag säger absolut. Och samma sak. Han kollar, jag kollar. Men det blir så här, det blir inte någon, kan man säga, konkurrent. Nej, konkurrent. Men det blir harmoni. Vi ser oss som en församling. Bort. Inte vi som är församlingen, Guds församling, Guds svar, Guds vision för hela Brasilien. Det är bara vi som har uppenbarelse. Nej. Vi är del av Kristi kropp. Vi är behov av våra kollegor och de andra församlingarna med deras uttryck. Och i ödmjukhet på andra sätt. Wow. Tack. Jag lämnar micken här då. Fri. Jonathan. Ja, men tack så jättemycket. Jag har en fråga här, och det rör just det du berättar om. Att Sverige är ett ganska annorlunda land jämfört med Brasilien, som har väldigt varm kultur, och det funnits en stark, ganska nyligen pingstväckelse och så. Och då funderar jag på att hur med den här bilden av att ha gemenskap med då alla de ledarskapet i staden, med andliga ledarskapet som Kjell Sjöberg pratar om, och ha den här djupare gemenskapen också mellan dem. Men om det då skulle vara så att det skulle finnas församlingar eller samfund eller kyrkor då och ledare som likt här i Sverige tillåter HBTQ och man förnekar Jesu gudom, det är väldigt mycket kompromiss där. Och vart går gränsen för gemenskapen på det planet? För att jag räknar att den gemenskap ni har kanske förutsätter att ändå alla har en äkta pånyttfödd tro och tar Bibeln för Guds ord. Men hur skulle man göra här? Det är jättesvårt, tycker jag. För det finns en problematik här. Att vi får först och främst vara ärliga. Och klart, vi står i Efesierbrevet 4:15 att i kärlek och sanning ska vi vandra och vi ska tala med varandra. Så det är klart, vi kan, det står det tre nivåer där i Efesierbrevet om enhet. Det står enhet i anden. Alla de som är födda på nytt. Det behöver vi inte bygga en gemenskap. Det har vi redan en gemenskapsgrund genom att vi har blivit födda på nytt. Vi är alla Guds barn. Vi är födda genom anden och ordet och vattnet. Så denna grunden ska vi behålla. Vi ska verkligen bevara den. Sen ska vi alla, när vi når till enheten av tron, och sen kommer nästa nivå då, enhet i kroppen, där vi fungerar som kropp tillsammans. På ett sätt självklart då, va? Men det finns ju religiösa sammanhang som till och med kallar sig som kristna och som santa. Men om jag tar bort ordet, om inte jag underordnar mig vem Jesus Kristus är, så då klart kan jag inte ha en andlig gemenskap. Då får jag väl i kärlek ta upp detta med denna del. Och i alla fall att det blir en wow. Kanske kan det vara bra att kolla upp. Som jag nämnde igår, Erasmus, när han blev döpt i heliga ande, en metodist.
pastor 25 år redan i tjänst. En äldre man på sitt 50 år. Någonting han började där. Och han hade ju en sån här liberal modern teologi då, som han trodde att det var inte så här tjock utan var kanske så här då. Utan att ha allt memorerat. Och när han blev andlig så sa han, nu börjar jag och sluta tro. Och underordna. Så det är klart, för att växa i gemenskap, andlig, jag kommer ta upp detta i eftermiddag, så är det en andlig gemenskap, det är gemenskap genom det heliga. Så måste det vara biblisk. Det måste vara Jesus, Faderns son. Och det som Gud kallar synd kan inte jag köpslå om. Utan det som synd är och den tiden är synd. Och en sak är att det är att man kommer till detta. Men jag omvänder mig. Jag lämnar den. Jag ber förlåtelse. Jag blir förlåten. Och jag lever med mitt och där. Men att fortsätta att leva i saker som Gud talar klart och tydligt att detta är synd. Då kan inte jag bara fortsätta att nonchalera detta. Och då klart kan jag inte komma in i en djup gemenskap. Det blir vissa nivåer då. Va? Hur mycket man kan vandra i detta. Gemenskapen i anden, enheten i anden. Enheten i tron och sen enheten i kroppen när man fungerar organiskt tillsammans. Så att det hjälpte lite grann. Med det. Någon mer fråga? Ja, jag undrar hur det fungerar hos er om man tänker mer på dem. Som vi kallar de traditionella tjänstegåvorna. Hur det fungerar om man tänker liksom en profet, lärare kanske har potential att nå mera än en hemgrupp. Hur fungerar det i ert sammanhang? Jättebra fråga. Kolla mig så att jag går in för djup. Efesierbrevet 4 där det talar om Jesu Kristi tjänstegåvorna, det är apostlar, profeter, evangelister och lärare. Och en väldigt kär bror som heter Eddie Leo har varit här också i Uppsala för flera år sedan. Han delade detta i Efesierbrevet 4:7 där vi alla har ett mått av Jesu Kristi nåd. Så vi ser ju i varje husförsamling så finns det en del, ett mått av även dessa tjänstegåvor. Det finns potential som du säger. Det finns denna skatt i var och ens liv. Även om inte det har blomstrat ut än. Och gett frukt helt. Men det finns detta potential. Vi själva där. Jag själv. Jag har ju vuxit upp i detta. Med att göra lärjungar. Jaha, det är okej. Med att växa i ungdomsledningen. Och sen i husförsamlingarna. Och sen ifrån detta. Växa in i detta pastorala. Där. Vi erkänner då de som växer upp i församlingen. Och klart, ibland har man ett hjärta och gåva för denna husförsamlingen. Men om denna husförsamling börjar multiplicera sig till 3, 4, 5, 6, 7 olika husförsamlingar. Så ser man att detta herde, det är större än en husförsamling. Och han då har då ett herdeansvar över ett område eller över vissa husförsamlingar, både i en slags apostolisk profetisk tjänst men också i en översikt som kanske kan vara en äldste för alla tillsammans med hela det pastorala teamet. Så hela tiden försöker vi identifiera. Vi har en kille som heter Japa, vi kallar honom, han har lite japansk utseende. Han är gift med våran, vad blir det, Fredriks systers dotter, ja, Lånes. Och han är brasilianare, han frälst och befriad från droger, enormt stark. Men han har en väldigt stark evangelistgåva. Nu har bröderna tillsammans där förlöst honom. Han är utbildad ingenjör, men han har lämnat jobbet där för att satsa i församlingen. Han är inte en av de ledande äldste, men han är förlöst för att fungera i sin evangelisationsgåva.
Och särskilt nu i södra delen av Porto Alegre, så här är han en av de ansvariga ledarna för att multiplicera det och mobilisera lärjungarna för action, för att i sin tur börja vinna lärjungar, konsolidera dessa lärjungar, göra dem till lärjungar och i sin tur utsända dem. Så det är ungefär på detta sättet. Hela tiden förlösa, befria i Guds, i Gud, välsigna, identifiera, smörja och erkänna inför hela menigheten. Både till ämbete men också i gåvor. Ja, både pastorala, det profetiska, ja, som herde, men också väldigt skojigt, denna kille. Han är ung grabb på 30 år. Fantastiskt. Han andas evangelisation. Ja, hoppas att det svarade. Du visade tidigare en cirkel där det var Guds härlighet i mitten och sen gemenskap, vittnesbörd, tillbedjan och så var det den yttre cirkeln. Skulle du kunna snabbt gå tillbaka till den och förklara lite mer, är det olika element i församlingslivet eller det stod instruktion där och profetia och andens gåvor? Om du bara kunde berätta lite mer. Är det något ni orienterar efter eller något som behöver finnas eller hur menar du där? Men i alla fall, det står bokens namn där på den texten där, den frasen på engelska. Så du kan ju ta upp denna boken sen. Han går in där i alla dessa olika uppdelningar. Va? Så detta att se både tillbedjan, gemenskap och vittnesbördet, att det, man kan ju gå in ännu djupare i olika detaljer då, va? Och klart, han nämner dessa då, där lärjungaskap, profetia, andens gåvor, evangelisation, gemenskap, celebration, på något sätt definierar en del, vad är grund för församlingslivet. Va? Men alla dessa bitar, om man kan säga så, delar då i denna cirkel, som man uppdelar först i tre, först Herrens förhärlighet, sen tar han dessa nyckelbegrepp, tillbedjan, gemenskap och vittnesbörd. Och sen vad säger man? Han går in igen då, va? I bitar där. Och att alla dessa, kan man säga, delar är med i församlingen. Att de existerar i harmoni. Att vi prioriterar detta, tror jag är hans mening, att då ta denna bilden som jag tog lånade ifrån honom då, va? Ifrån vår älskade broder Snyder. Så för mig, när jag ser detta bilden, det blir så tydligt, va? Och det blir så klart att okej, okay, det här prioriterar vi. Det här är grund i allt vad vi gör. Både i mitt eget lärjungaskap, personligt, i min familj, i husförsamlingen, tillbedjan, andens gåvor, gemenskap, lovsång och praise, Herrens måltid, glädje och fest, celebration, umgänge, hjälpa varandra, men också undervisa ordet, forma och träna och sen i sin tur utsända. Alla dessa sanningar måste vara del i Guds församling. Så jag hoppas att det hjälper. Tack så mycket för att du tog så uppmärksamt detta. För mig hjälpte denna cirkel. Jag hoppas att det kan vara till välsignelse för er också. Ni får alltihopa på PowerPoint sen. Är den lätt tillgänglig? Har vi några sekunder att bara visa den? Så. Ska jag försöka komma in. För den, okay. Så. Mm. Ja. Någon mer?
så detta i tillbedjan då, att det går ut också i instruktionen, i klar och tydlig gärningskap och detta med celebration. I gemenskapen då så börjar det klart med omvändelse, att vi undervisar om helgelse och att det forsar fram andens gåvor. Med ett vittnesbörd som salt och ljus, att vi är profeter genom att också evangelisera, men också en församling som betjänar då. Så nu lånar jag ju denna bilden ifrån Howard Schneider. Så han definierade dessa olika områden bara för att försöka tydliggöra lite mer. Sen kan man ju kanske välja något annat här om man skulle vilja, va. Men i alla fall är det en viss inriktning på Guds härlighet som utstrålar sig då genom tillbedjan, gemenskap och vittnesbörd. Och sen går in i denna yttre cirkel här. Så man kan gå in djupt här. Men tack att du tyckte om den och att det hjälpte dig. Så, alltså, alla dessa bitar är ju inte bara en delbit. Den här, det väljer vi bort, utan det måste vara genomsyrar hela detta som är Guds församling i Ekklesia och Koinonia. Här är en fråga från en Johan Alenius på nätet då. Det tangerar ju det som har sagts tidigare, men kanske finns en aspekt på det här. Hur relaterar ni till övriga samfund, rörelser som kanske inte har samma syn på doktriner, eskatologi och syn på församlingen? Eskatologi, doktrin och ekklesia. En minut. Först och främst i kärlek. Först och främst i ödmjukhet. Först och främst i enkelhet. Man måste ju leva i den uppenbarelse man har. Man kan inte, kan man packa på någonting, som man säger så? Inte trycka på bara. Utan jag måste ju vandra i den uppenbarelse. Men sen fungerar vi i kärlek, och ibland är jag inbjuden i olika sammanhang och som är helt annorlunda. Men det jag försöker i undervisningen och i profetia, jag har inte någon apostolisk tjänst där, men det jag kan försöka på något så in någonting som kan hjälpa dem. Men utan någon slags löjlig hållning där att alla måste tänka på sättet som jag tror, ekklesiologi hur jag tror, eskatologi på vad jag sett att fungerar och tror att Jesus kommer tillbaka, och då alla doktriner, va. Men jag sänker inte detta som jag själv har kommit fram. Vi säger till exempel omvändelse, tro. Vi talar mycket om porten in till Guds rike. Inte bara bli frälst eller tro på något sätt och ha en frälsningsbön, men ha en process. Och vi inkluderar i frälsningen då både dopet, och det kan man ju komma tillbaka sen, och till och med doptilligande. Att vi ser en ny lärjunge när han har verkligen kommit igenom processen av omvändelse och tro. Och bli döpt i Kristus, uppstånden i Kristus och fylld av den helige ande. Då har vi grundmaterial för att göra en lärjunge. Om de andra inte tror på detta sättet och inte går med på det, klart, det är deras ansvar. Men det jag har ansvar, vill jag förlösa alla till detta. För jag vet, om det fattas någon del i den här stora frälsningen, så kommer det inte få det resultat som en lärjunge som liknar Jesus på något håll, fastade i grunden. Men jag kan inte tvinga någon på detta eller försöka bara säga att alla måste tänka och tro på det sättet. Utan det är i ödmjukhet, i enkelhet, i kärlek och i det mått som vi kan nå alla andra. Vi behöver. Okej, tack så mycket. Det kommer en till här. Tips på böcker för någon som håller på att bygga upp en lokal gemenskap? Bibeln? Man kan ju börja med Juan Carlos Ortiz, 70-talet, medlem eller lärjunge. Kan vara en bra tips.
Jag nämnde här både Howard Schneider, flera av hans böcker. De är underbara. Finns på svenska flera och alla på engelska självklart. Colin Dyes böcker här om härligheten i församlingen. Ralph Nabors böcker i Sällkyrkan där. Om detta koncept som de arbetar. De är lite mer administrativt där, han och Beckham. Men de är väldigt goda att ta fram värderingar om församlingen. Sen har vi ju flera mer nya här i Sverige också. Som också är engagerade i husförsamlingar och lärjungaskap. Både här och i Norge och runt världen. Då, va? Så det finns mycket material. Men jag tror hemligheten är inte att försöka, vad ska jag säga, försöka hitta en hemlighet. Hur ska jag kunna bara producera detta? Utan viktigaste är att gå till ordet och se Guds principer genom heliga ande. Så kanske Bibeln är den först. Men jag kan ge mer tipsen. Min fråga är om en församlingsledare leder församlingen ur hans kunskap eller erfarenhet eller någon religion som den personen har levt eller kunskap. Vad är församlingens UD om medlemmarna ber och säger sin åsikt? Och vad händer i den församlingen? Eller hur ser Gud i den församlingen? Om jag fattade rätt, även om då vi som medlemmar och tillhörande denna församling tar upp detta med ledarskapet och de kanske inte är öppna eller mogna för detta, så är det en process i kärlek, i ödmjukhet igen, i enkelhet, i submission, i att stå i ett sunt underordnande och i först och främst be för vårt ledarskap. Och ära dem. Men också i kärlek tipsa. Pastor, det kan vara bra. och hjälpa och ställa sig förfogande så att det blir en över uppenbarelse från Gud. Att kanske transition in i en mer, om man kan säga så, bibliska modellen. Lämna detta traditionella och kanske århundraden institutionella församlingen som många gånger inte är i den bibliska modellen. Då, va? Men i ordet, i anden, i kärlek och ödmjukhet och att själv börja fungera detta. Men det kan ske att man inte får göra detta. Att man blir förbjuden eller blir utsparkad. För det är klart, det kan bli obehagligt för ledarskap som inte vill detta då. Va? Men då får vi ju invänta inför Gud, Guds timing, Guds sätt att vandra i denna processen. Inte i rebelliskhet, inte i olydnad, inte i någonting revolt, utan i Guds tilltal. Men hur viktigt det är att vi lyder mer ordet än människor. Nu säger jag inte man ska gå ut, inte man ska skippa, man ska inte lämna, men vi gör allt vad vi har och vi kan för att välsigna den plats och fortsätta det vi är planterade. Och hjälpa då ledarskapet som vi är. Men när vi har, uttömt alla våra resurser och vi har vandrat där i trofasthet och vi har tagit fram ordet och vi ber kontinuerligt och fasta för våra ledare och vi hjälper dem, vi står tillsammans, vi är inte mot utan vi är för, men ändå då är inte öppna, då kanske vi får lyssna Herren, vad är hans vilja att vi ska göra. Men i ödmjukhet, i underordnande, i beroende, i att vi får hjälp och rådgivning så inte det kommer något fel motivering i vårt liv, i vårt hjärta då. Men vi
Guds församling är större än ett samfund. Och Gud vill att vi ska leva församling. Inte bara då som vi sa igår, gå en grupp eller vara ett plats. Utan att vi lever detta. Detta är Guds vilja. För allihopa, överallt, i alla sammanhang. Och vi är ansvariga för den uppenbarelse vi får.